Game Gamer. Har du inte lust att spela mer? Vilken skön dag att ligga och slöa, sa Pingo. Ja, men nu får gärna någon komma förbi, sa Rasmus. Ni ser ut och har det skönt, sa Lars Post. Jag önskar att jag kunde ligga och slöa en sån här skön dag. Ja, men vi kan köra ut posten, sa Rasmus Nalle. Så kan du ligga och titta på lärkorna. Det är bäst att vi åker till Postköping och ser om det finns några brev som ska bäras ut, sa Rasmus. Ja, och jag vill vara den som stämplar, sa Pingo. Ni kan gå in och sköta postexpeditionen, sa Rasmus till de andra. Så åker jag ut på turen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Häst, ko eller gris? Ullfilt syr till bästa pris. Isch, sa skolfröken, bara reklam och den är full av stavfel. Kan ni dra ett streck mellan djurbarnen och deras mamma? Skulle det vara. Kan ni sätta ihop pappren så att man ser ett djur? Så skulle det vara. Vilka djur kommer fram om man färglägger fälten som har två prickar? Så skulle det vara. Kan ni sätta ihop pappren så att man ser ett djur? Skulle det vara. Kan ni peka på fem saker som bara finns på den ena teckningen?
Så skulle det vara. Kan ni dra ett streck mellan plantan och dess frukt? Så skulle det vara. Vad äter djuren? Kan ni dra ett streck? Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Kära fru Ulfhild, vill ni vara snäll och sy en fin jacka åt mig? Vänlig hälsning, skolfröken. Vill du hjälpa till i ateljén eller vill du hämta paketen senare? Frågade fru Ulfhild. Är du en duktig skräddare? Först måste du välja ett tyg och så behöver du ett mönster. Klipp ut tyget efter mönstret. Klipp så nära linjen som möjligt. Och när du har klippt hela vägen runt är plagget färdigt. Du kan dekorera med tygtryck och fina sömmar. Är du en duktig skräddare? Först måste du välja ett tyg. Tack för hjälpen, Rasmus Nalle. Glöm inte paketet till skolfröken. Ja, då, det ska jag. Bara jag nu minns vägen, sa Rasmus. Här kommer ett paket. Varsågod, sa Rasmus. Oj, så avundsjuka de andra korna ska bli. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, vill du vara gullig och göra ett sybord så är du rar. Vänlig hälsning, fru Ulfhild. Vill du hjälpa mig i verkstaden eller hämtar du paketet senare? Frågade Walter. Först ska du välja en teckning. Sen gör Walter den sak du har valt. Håll ordning på verktygen så att Walter kan använda dem rätt. Vi måste vara färdiga innan kaffet kokar. Och så. Så där ja. Och nej, det går inte. Vilken röra. Och det var bättre. Så där ja. Och spik.
Så där ja. Och borr. Så där ja. Och nej, det går inte. Det var bättre. Så där ja. Och hammare. Så där ja. Och tång. Tack för hjälpen, Rasmus. Glöm inte paketet till fru Ulfilt. Ja, då, det ska jag. Bara jag nu minns vägen, sa Rasmus. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Struts, är det du som har ätit upp min rulle med kinesisk siden? Vänlig hälsning, fru Ulfilt. Ja, den smakade som vårrulle, sa Struts. Klicka på frisörgrejerna på bordet och försök att göra en snygg frisyr. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Här kommer ett paket. Varsågod, sa Rasmus. Åh, tack. Det var precis det sybordet jag hade beställt, sa fru Ulfilt. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. God dag, Pingo. Här är några brev som ska sorteras. Det är bra, sa Pingo. Försök att dra i handtaget så kommer breven ut ur maskinen. Ta tag i brevet med musen och dra det dit där det ska vara.
Nu gick allt ihop åt pipan. Så kan det gå. Här är några brev som ska bäras ut, sa Pingo. Det fixar jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre struts, har du någon medicin som kan få barnen att lära sig något? Vänlig hälsning, skolfröken. Nej, men jag kan ge dem någonting som gör dem duktiga på att springa, sa struts. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, Arnold är duktig på att försvinna på rasten. Bäst att du ber posten köra honom till skolan. Vänlig hälsning, skolfröken. Jajamän, vill du göra det, Rasmus? Ja, då, det ska jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Din skalle får puts hos klippdoktor Struts. Isch, sa skolfröken, bara reklam och den är full av stavfel. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Kära fru Ulfhild, Lamsan är väldigt orolig på lektionerna. Vänlig hälsning, skolfröken. Ack ja, sa fru Ulfhild. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. Goddag, goddag. Det finns ingen post till dig den här gången. Strunt i det. För nu är det en av de små som springer runt på vägen igen, sa skolfröken. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. Dag, Pingo. Här är några brev som ska sorteras. Det är bra, sa Pingo. Här är några brev som ska bäras ut, sa Pingo. Det fixar jag. Adjö igen. God dag, Pingo. Här är några brev som ska sorteras. Här är några brev som ska bäras ut, sa Pingo. Det fixar jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, många glada semesterhälsningar från farbror kusin på Rumba Kolkaön. Tack Rasmus, du är verkligen en duktig brevbärare. Ja, men då åker jag. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre struts, ska du ha pyttipanna eller plockfisk till middag? Vänlig hälsning, Walter i Timmerby. Oj, vad man blir hungrig av att få post, sa struts. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre struts, många glada semesterhälsningar från farbror kusin på Rumba Polkaön. Sa struts, jag får visst ingen semester förrän alla människor blivit skalliga. Klicka på frisörgrejerna på bordet och försök att göra en snygg frisyr.
Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, Arnold är duktig på att försvinna på rasten. Bäst att du ber posten köra honom till skolan. Vänlig hälsning, skolfröken. Jajamän, vill du göra det, Rasmus? Ja, då, det ska jag. Adjö igen. God dag, god dag. Det finns ingen post till dig den här gången. Nej, Rasmus. Jag vill hellre att du letar upp Arnold och Lamsan. Nu har båda två rymt, sa skolfröken. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. God dag, Pingo. Här är några brev som ska sorteras. Det är bra, sa Pingo. Här är några brev som ska bäras ut, sa Pingo. Det fixar jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, Arnold är duktig på att försvinna på rasten. Bäst att du ber posten köra honom till skolan. Vänlig hälsning, skolfröken. Jajamän, vill du göra det, Rasmus? Ja, då, det ska jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Kära fru Ulfhild, vill du sy ett par nya snickarbyxor åt mig? Vänlig hälsning, Walter i Timmerby. Vill du hjälpa till i ateljén eller vill du hämta paketen senare? Frågade fru Ulfhild. Är du en duktig skräddare? Först måste du välja ett tyg och så behöver du ett mönster. Klipp ut tyget efter mönstret. Klipp så nära linjen som möjligt. Och när du har klippt hela vägen runt är plagget färdigt. Du kan dekorera med tygtryck och fina sömmar. Tack för hjälpen, Rasmus Nalle. Glöm inte paketet till Walter. Ja, då, det ska jag. Bara jag nu minns vägen, sa Rasmus. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Struts, är det du som har ätit upp min rulle med kinesisk siden? Vänlig hälsning, fru Ulfhild. Ja, den smakade som vårrulle, sa Struts. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Här kommer ett paket. Varsågod, sa Rasmus. Oj, vilka fina snickarbyxor. De ska vara till fest. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Kära skolfröken,
Många glada semesterhälsningar från farbror kusin på Rumba Polkaön. Jajamensan, han kan han. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. God dag, Pingo. Här är några brev som ska sorteras. Det är bra, sa Pingo. Här är några brev som ska bäras ut, sa Pingo. Det fixar jag. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre struts, har du någon medicin som kan få barnen att lära sig något? Vänlig hälsning, skolfröken. Nej, men jag kan ge dem någonting som gör dem duktiga på att springa, sa struts. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Käre Walter, vill du göra en fin pall? Vänlig hälsning, struts i Klipperup. Först ska du välja en teckning. Sen gör Walter den sak du har valt. Håll ordning på verktygen så att Walter kan använda dem rätt. Vi måste vara färdiga innan kaffet kokar. Och spik. Så där ja. Och såg. Så där ja. Och tång. Så där ja. Och borr. Så där ja. Och hammare. Så där ja. Och skruvmejsel. Så där ja. Och nej, det går inte. Det var bättre. Där ja, vi blev färdiga före kafferasten. Tack för hjälpen, Rasmus. Glöm inte paketet till struts. Ja då, det ska jag. Bara jag nu minns vägen, sa Rasmus. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Häst, ko eller gris. Ullfilt syr till bästa pris. Isch, sa skolfröken, bara reklam och den är full av stavfel. Jag kommer snart tillbaka, sa Rasmus Nalle. Här kommer ett paket. Varsågod, sa Rasmus. Hurra! Världens bästa frisörpall. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. Adjö igen. Varsågod, här är ett brev, sa Rasmus. Kära fru Ulfhild, minns du den gången vi skolkade från skolan? Vänlig hälsning, Walter i Timmerby. Ack ja, sa fru Ulfhild. Nu måste jag vidare, sa Rasmus Nalle. God dag igen, Rasmus. Nu ska vi se om du har varit en duktig avlösare. Här är all post du hunnit dela ut. Alla har fått brev eller paket.
Men nästa gång måste du hjälpa folk så mycket du kan. Det får du 8 pannkakor för. Försök igen, sa Lars Post. Nästa gång får du kanske ännu fler pannkakor. Thank you.